Skogås. Vad har du för mamma och jag på oss? Nej, du brukar gå här uppe. Kan vi göra tre filmer? Vem säger det? Jag står det. Det gör jag inte. När du vill köpa öl, dricker du ölen? Jag vet du dricker det. Kommer vi till hemkunden? Jimmy! Nu
kommer vi till tunneln. Ja. Då kommer vi tillbaka. Vi får se vilken tung, vilken väg. Men vi vet att vi kommer.
Så det har